Allô, les Lucas? Hey. En bit från stan, typ en timme från Skruvning. Ja, det är lite bra på väg. Försiktig, du behöver inte oroa dig. Jag vet, men du kan vara lugn. Jag har varit där förr, jag vet vad som behöver göras. Jag vet. Hur tror du det gick? Jag kämpade emot lite, men ja, jag fick med något åt det hållet. Just ta henne dit och... Men jag bryr mig faktiskt inte om vad han har att säga om det här. Jag har ingen aning, men något måste göras åt det här. Som jag sa, någonting måste göras åt det här. Jag kan inte fortsätta på samma sätt. Ja, klart som fan jag kan. Ja, någon måste ju ta tag i det här, inte så att ni gör något. Ja. Det kommer funka. Jag har med mig allt som behövs. Vad fan? Är du någonstans? Vad du? Vad fan? Vad i helvete? Gjorde du det där för? Du har kraschat min bil. Jag! Alltså... Vad fan håller du på med? Jag kan inte fatta. Du fucking kidnappade mig! Jag kidnappade dig. Lukas, vad fan är det Lin, du jag håller försökte... på med? Hjälpa dig. Vi var på väg mot stugan, okej? Okay? Du hade inte följt med om du visste varför vi skulle dit. Och varför inte då? För att du... Därför att du har ett problem. Är du helt seriös? Ja. Ja, jag har ett problem. Du är mitt problem! Det här är mitt problem! Att vara fast i en skog, mitt ute ingenstans med min idiot till brorsa. Det är mitt jävla problem! Jag ville bara hjälpa dig, men... Du och din jävla hjälp kan ta och dra men... åt helvete, Lukas! Det spelar ingen roll, men jag... Jag borde börja röra mig. Ta gärna! Ju snabbare vi kommer härifrån, desto bättre. Jag hörde det där. Bra, jag kan inte fatta att du gjorde det där. Gud, du är för fan har dött. Fan vad mörkt det är. Lukas, vänta. Förlåt att det blev så här. Jag vaknade och jag visste inte vart jag var. Jag blev så rädd och allt bara hände så fort. Och... Jag vet inte hur jag tänkte heller. Jag ville bara hjälpa dig med ditt beroende. Ja, först måste vi ta oss ur den här skogen, sen... Ja, vi får prata om det när vi kommer hem. Okej. Okay. Det här påminner mig om skogen på det där lägret på Galjön. Du vet, utanför den där sjön. Örken. Ja, du kommer ihåg det alltså? Ja, jag får fortfarande mardrömmar om spökvandringen på det lägret. Fan! Tror inte vi kan ta oss över till andra sidan. Eller, vänta. Kolla, den här går... Den här går nog att putta ner om du kommer och hjälper till här så ska jag...
kommer. Försiktig. Häråt. Hur vet du det? Strömmen kan ju ha fört oss hur långt som helst. Alla de där åren på scoutlägren här, vet du. Lärde mig någonting i alla fall. Oh,